Mina damer och herrar, Johan Carter! Och ni som undrar hur mycket man är bit så kommer ni att pusha upp i Dalarna som är sträckens av en rikstid av erfarenhet och kunskap. Efter fyra besök på den här mässan så är den äntligen klar. Och förra året när den var lite mer än halvfärdig så var det en viss Mr. Rawlings från Gas Monkey Garage som ville köpa den. Han fick den naturligtvis inte och han får det inte nu heller. Eller hur, Johan? Nej, den är inte till salu. Den är aldrig till salu? Nej, jag tror inte. Nej. Och du sa till mig innan att du får massor av brev. Ja, faktiskt. Jag har fått det under lite drygt ett års tid. Så det kom lite mejl och brev och folk som vill köpa den. Och bland annat så hade jag en dam från USA som har skrivit många brev. Och hon har varit svårt sjuk och hennes gubbe har ställt upp för han så himla mycket. Så hon vill ge någonting som han verkligen vill ha. Det enda han har pratat om, det var min bil. Det var det absolut häftigare han kunde få. Men vad jobbigt att ha en sån kund liksom. Ja. Okay. Vi får lämna de känslorna hemma. Ja. Men om vi börjar prata om det här bygget från grunden. Det var med chassit. Och det står att det är ett Corvette C6-chassi. Och det är det ju basen också, men det är inte mycket kvar. Nej, det är det väl inte. Kortfattat nu bara. Ja, precis. Nej, det är inte egentligen. Tanken var ju från början att vi skulle ha lite gratisjobb och att det skulle gå lite snabbare. Men det blev nästan tvärsom för vi var tvungna att bygga om så mycket. Så att det är ett väldigt, väldigt modifierat Corvette C6-chassi. Och sen det här med att ta en Mopar-motor från en Chrysler, en V10. Det är crossover fullständigt. Och det har du inga betänkligheter. För vad är det med motorn? Var kommer den ifrån? Motorn den kommer alltså ifrån en Dodge Viper, en V10. Och det har jag ju en 97 GTS. Så jag vet ju vad underbart det motorer går när man skickar på dem lite mer kraft. Så att den tanken hade jag hela tiden. Eftersom jag har V8 förut så tycker jag att det var lite fränare att bygga med lite moderna motor nu och turbo. Och så tycker jag ju att jag tycker V10 är frän. En gammal lastbilsmotor egentligen, är det inte det? Ja, den är väl egentligen förädlad på ett truckblock. Så att det är mycket historia under det. Men det är ett block från en V10 som sitter, ja, absolut. Och från drivlinan så är det lätt, då hamnar vi på hjulen som har en alldeles speciell historia. Jag menar, förra året när vi såg den, då var inte de hjulen som du ska ha, utan du har fräst ut det här i stora block. Ja, jag vill säga så här då. Det är hjulet som vi har haft på nu under tiden. Det har fått mycket både ris och ros och många har trott att det är det vi ska ha. Grejen är att det var vi tvungna att göra för att komma vidare i projektet. För vi byggde ju skärmar, vi byggde ju bilen runt hjulet. Och då var vi, eftersom det tog så lång tid att få fram det här hjulet som sitter på nu, så var vi tvungna att göra en dummy först och den gick jättesnabbt att göra. Men som sagt, nu sitter det hjulet som ska vara på och det har vi hållit på med i 2 år. Och det har varit en otrolig, det finns hur mycket som helst att berätta om det. Det är i alla fall gjord av en firma i Los Angeles. Och jag har en kompis som jobbar där som har hjälpt mig med det där. Och varför vi gjorde det var för att det var mycket lättare att få dem gjord där i deras maskiner än om vi skulle ha hyrt in en sån stor fräsmaskin som krävs där vi bor. Så att vi tog det beslutet att vi gör färdiga i Los Angeles. Och från hjulen till så går vi in igen. Drivlinan, alltså lådan här, vad är det för någonting? Hur har du gjort någonting med den för att den ska hålla för den här enorma effekten? Det är i och för sig en Corvette C6-låda som är, men vi har ju förstärkt lite grann också. Sen får vi se, vi sa det, vi kan inte hålla på bara att förstärka och förstärka och förstärka. Vi måste få ihop allt, börja köra och sen får vi ju se vart det ger med sig. För att någonstans ger det ju med sig. Ja, om man nu skickar på för mycket effekt. Men allt är förstärkt. Allt är förberett för mycket effekt och mycket kraft. Men sen får vi se. Troligtvis kommer det inte att hålla ändå. Beroende på lite grann hur mycket fäst man får också. Och det här, traktorhjula kan jag säga. Det är klart att det blir inte jättebra fäste. Så att förhoppningsvis så spinner det istället för att den går sönder. Precis, och då fördelar kraften ut sig. Försvinner den. Ja, precis. Fast den kanske viktiga... Rent, ja, den viktigaste... Delen är väl ändå formen, plåten, alltså det som du har fått mest beröm för, det som har omtalats mest. Ja,
Och där är det ju så här att jag älskar ju det här gamla muskelbilarna i originalskick redan. Så att för mig har det varit otroligt viktigt att man inte får ta bort själen. Det måste absolut syns att det är en Dodge Charger. Ja, helst ska det ju syns att det är en 68 också. Det som är, som vet hur det ser ut från början ska verkligen se att det är en sån. Sen då så har vi ju förändrat så himla mycket, men ändå försökt att hålla den där gränsen så att man inte går över den. För den är hårfin. Tar man bort själen i bilen, då förstör man oftast. Så att, jag bara försökt att få en lite fräner och cooler på alla ställen. Men ändå liknande originalet, för det taket är kvar i alla fall. Taket är kvar, men det är ju väldigt, väldigt umgjort det också, både körtat och nedvinklat och så här. Men det, ja, då släpper vi den då. Ja, ja. och lacken då, från förra året har du lackat om igen. Ja, det har vi gjort. Och egentligen är det samma kulör som vi hade förra året. Vi har bara lagt den på ett annorlunda vis. Och vi har då också, eftersom vi gjorde en Tesla, haft chansen att rätta till allt som inte var riktigt perfekt förra året. Så nu har vi ett jättebra utgångsläge. Han är inte perfekt nu heller, för att det blir inte en lack förrän man har slipen och poleren. Men vi kommer att ta en del väldigt, väldigt, väldigt mycket. Det där är ju en definition bara. Många som står här tycker att den är ju perfekt. Ja. Men de som har hjälpt, du säger vi hela tiden. Ja. Vad var lack och plåt? Ja, vi säger så här nu då. Det är ju så här att vi är ju ett järnteam på tre man. Det är jag, Otto Tillander och Jörgen Persson. Det är ju vi som har hållit ihop hela tiden. Sen under tid så har vi haft lite olika hjälp som vi har tagit in. Och Jörgen har ju en firma som vi har använt upp i Sveg. Och vi har ju liksom lånt in lite hjälp bland kompisar hela tiden. Då. Så att det var fler stycken som har jobbat på plåten. Och det var fler stycken som har hjälpt till. Men ska vi räkna upp? Det blir liksom många som har lagt sitt krut i den. Många underleverantörer alltså. Men, ja, men det är tre stycken. Är det är egentligen så också att Aldi har jag också befogat. Det är mina vänner också, så det är inga okända människor. Så det är mina vänner som jag vet är duktiga på det, och då har jag liksom, ja, då har det varit med och hjälpt till. Så att vi är liksom tre som har varit i grunden på det här. Då. Ja, men när jag säger underleverantörer så är det med en slags kärleksfull underleverans, så att säga, kompisar. Och det gäller också inredningen? Ja, vi har ju hållit på. Det är lika här nu. Att jag vill ju ta fram en inredning som var... Det är svårt faktiskt, för att det är väldigt lätt att liksom mixa ihop lite modernare inredning och sådär. Men jag vill utgå ifrån en original 68 inredning och bygga om den som jag tycker att det ska se ut. Men ändå att det syns kvar, att det är liksom stuke. Sen i och för sig då så blir det lite, mitt konsolen är ju lite annorlunda, framförallt bak här, eftersom det sitter i växellåd i mellan stolar och bak också som ska få plats. Och då blir det ju lite, då förhöjde vi det och liksom snyggt till det också. Men ändå så, det måste ändå känns att det är lite old school, men blanda upp det med moderniteter. Och sen är det ju det här fräsjobbet som gör oss lite unikt också. Unikt, ja. Och om vi avslöjar med, när vi säger inte avslöja utan avsluta snarare. Vi har inte pratat ljudet, men det är någon som, självklart, det är också någon som har väldigt mycket erfarenhet av ljudet. Av ljud, biljud menar jag. Ja, precis. Nej, men det är också så. Jag och Lars K, vi har ju varit kompisar sen jag flyttade upp till Mora, och han har ju en enorm erfarenhet. Även om han nu har gått över totalt på färger och så har han ju sin kunskap kvar. Och jag och Lars har diskuterat det här projektet i jättemånga år, och vad vi vill utgå ifrån, det får inte vara massa skärmar och kladd och klet, utan det ska vara old school, en liten stereo som syns, och sen så måste vi ha en tank bak i skuffen också, så att vi har ju försökt nu och gjort lite så att det ska lite se ut som ett insug, även om det inte blir exakt så, men lite där styrket. Ja, jag såg det, att det liksom var lite så, insug där bak, två stycken. Ja, precis, och vi har egentligen mer steg än åtta. Men tanken var från början att vi skulle försöka få 10 steg där bak också, så det skulle vara som en VT-insug. Men det blev för tajt och trångt, så att vi körde 8 istället. Så vi gömt ett litet steg här inne också. Snyggt. Och jag vill gärna avsluta med det som betyder mycket för mig när jag kör bil. Känslan i ratten. För det här är någon ratt som är också fräst ur ett enda stycke. Ja, och där hade vi också diskussioner om det kunde bli för mycket. För det är jättelätt att man går över gränsen när det blir för mycket. Så här är vi inte riktigt 100 om vi ska försöka lägga in lite läder. Eller,
sen. Nej, men, jag ser ju stygnen där. Ja. När man tittar på kanterna där, det är ju stygnsmönster där. Ja, precis. Här är lite stygn, det ska se ut som så. Då. Så att det är också så här att vi, hela bilen har vi försökt att behålla så att det verkligen syns att det är frästa grejer. Så att det är lätt att slippa bort och göra det här så det blir spegelblankt och så. Men då förstör man ju det här hantverksgrejen här. Så att det är ju tanken med allt i hela bilen är att aluminium är verkligen förädrat och fräst. Och sen så har vi då vissa grejer av helpoler och sen har vi börstum sen då. Så att, eller jag kan säga att vi har lagt enormt med timmer i bar. Först fräsning och sen få rätt struktur och ytmaterial, yta på det här. Ja, du gillar aluminium, det har jag förstått. Ja. Och du kommer säkert att säga så här, nej den är inte klar, det är massa kvar att göra. Men någonting vi kan definitivt säga, och det har du skrivit här också här på ratten. På engelska säger man powered by Johan. Och först så läste jag faktiskt inte powered utan jag läste owned by Johan. Och det är det man säger idag ju. På svenska också, ägd av Johan. Världen ägd av Johan. Nä, ja, nej men det här är ju en bil som jag har haft i huvudet i 10 år. Och nu är han ju i stort sett klar. Och nu känns det ju. Och när man får den här responsen, jag var inte riktigt säker på att det skulle bli så som det har blivit. Alltså det, visst, jag förstår, han är ju otroligt populär, han har varit det i andra år. Men nu slår det alla rekord, det är hysteriskt, det är nästan overkligt. Ja. Hur landar vi i det här nu då? Nu ska vi avsluta detta. Eller vad gör du? Ja, det är väl så här att jag har en samarbetspartner i Turtle Wax. Och det vill ju då att vi ska ta över den här bilen till USA och framförallt till SEMA Show där Turtle då har en tanke på att vi ska ha en monter där helt enkelt och då ska den här bilen stå där. Så det är den stora målsättningen att vi ska, men som sagt, det är väldigt mycket grejer för att ta sig dit och för att komma dit och vara med det. Men det är faktiskt grejer som inte jag behöver bry mig så mycket om för det. Ja, men det praktiska, är du nöjd med bilen så är det bara att åka dit. Exakt, men jag är inte riktigt nöjd med bilen än. Men innan vi kommer till SEMA så kommer jag vara nöjd med bilen. Och det är, om vi säger så här, nu är det nära. Men det är mycket kvar ändå. Nu är det nära, men det är mycket kvar ändå. Men lycka till och hoppas ni åker dit. Eller ja, ni åker dit. Oavsett du vill eller inte. Så kör hårt. Tack ska du ha. Tusen tack.